är en ruttenfiss som jagar norska tjejer. Att han skulle komma till är bara något han säger. Och hans filmer handlar om att äta bajs från gatan. Hannes är en skumfilur som bara dyrkar satan. Adam är en klass för sig, han dansar som en fjant. Se, vad gör han nu för något? Han raggar på en tant. Det går i att finna Adams lever med en loop. Om man dricker öl ikväll så får vi nog se upp. Hannes är en ruttenfiss som jagar norska tjejer. Att han skulle komma till är bara något han säger. Och hans filmer handlar om att äta bajs från gatan. Hannes är en skumfilur som bara dyrkar satan. Nej, jag tycker vi höjer det här. Så ja, det är bra. Adam är en klass för sig, han dansar som en fjant. Se vad gör han nu för något, han raggar på en tant. Det går ej att finna Adams lever med en loop. Om man dricker öl ikväll så får vi nog se upp. Ja, Hannes är en liten fisk som jagar norska tjejer. Att han skulle komma till är bara något han säger. Och hans filmer handlar om att äta bajs från gatan. Hannes är en skumfilur som bara dyrkar satan. Hannes är en liten fisk som jagar norska tjejer. Att han skulle komma till är bara något han säger. Och hans filmer handlar om att äta bajs från gatan. Hannes är en skumfilur som bara dyrkar satan. Hannes är en skumfilur som bara dyrkar satan. Fuck you! Kom igen då! Fuck you!